Jag heter Anders Edgar och vi är motherfucking Visby. Where the shit's at, så att säga. Inte Almedalen politikerveckan, utan nördveckan. Här samlas nördar och låtsas vara sociala. Det är fantastiskt att kolla på. Två snubbar där borta som är iklädda livekläder. Ja, kolla. Liveare. Det här är mina normala kläder. Det är därför jag inte är töntig som de andra. Jag blev beskriven som någon sorts Biggles i fullt blått. Det är ett val vi alla gör. Det är ett val vi alla gör. Var är vi nu? Nu är vi på en live-picknick för krigshjärta. Mycket. Live. Sverige lives bästa sidor. Live vi var på förut. Det var hes och sexy. Ska inte du lägga av med den här hesa rösten nu? Ja, det är väl din rollgrej? Fullständigt omöjligt. Den är körd. Inte fjun språkig som jag är nu. Där Petter inte hade på sig som vacker penismössa som han har just nu. Visst är den vacker. Så vi sitter här och pratar gamla minnen och hur häftigt det var att ha ihjäl varandra i skogen. Det var rätt ballt faktiskt. Bekräftade kills alla. Min roligaste pre-arrangörsgrej är att jag fick droppkicka en tunna. Det blir väldigt mycket skinn och läder och fjädrar och pärlor och allt möjligt skräp. Ja, faktiskt. Kits och puff och vinner alltid. Då ska vi slåss tills vi blir blodiga. Silverdrake! Och här kommer en bil. En bil. Och det avbryter vi sändningen med. Vi ska till containerna och fixa och dona. Eller de ska bygga en bil som är lite hemlig. Fan! Ja, det var helt fantastiskt. Mycket pren, mycket vatten. Investeringen som hade fallit på den mellersta vägen. Det gick sådär, det gick skit faktiskt. Krig! Kom igen nu! Kom igen! Kör! Nej, jag antingen kommer gråta eller sitta hånleendes över våra segrar. Vad mer kan man säga? Inget mer. No mas. Sverige livas! Peter Edgar, fantastiskt. Ja, där har vi det! Vi citerar honom.